Så där, vi har ju grejat en del med spelet nu, men frågan är om faktiskt den som spelar spelet i slutändan accepterar att hur många poäng man har skaffat sig, det är bara en debuggutskrift som dyker upp om de har lyckats få tag i utvecklingsfilerna till vårt fantastiska spel. Jag skulle inte tro det. Jag skulle tro att spelaren vill ha på skärmen hur många poäng man har. Det ska vi fixa nu. Allting som syns på skärmen är i ett system i Unity som heter Canvas. Så det är vår Canvas som vi ska hantera här nu. Så vi tar och hoppar tillbaka till Unity. Och det vi önskar nu är att ha en utskrift på skärmen här nere hur många poäng som vi har skaffat oss. För att lösa det där så behöver vi i vår hierarchy skapa ett textelement. Det finns under UI, så vi skapar ett textelement. Vi ser nu att vi fick lite mer än vad vi hade trott. Vi fick någonting som heter en canvas och vi fick en textkomponent. Dessutom så ser jag ett par streck här i skärmen och man kan ju undra vad de där strecken är för något. Vi markerar vår canvas och trycker på F. Där ser vi någonting som ser bekant ut. Vi tittar på den här, så har vi då fått en stor fyrkant. Vi ser här nere i hörnet, här ligger vårt spelbräde och här uppe har vi resten. Om vi tittar på den där rakt ifrån sidan så har vi här vår canvas. Canvasen är ett bildelement som mer eller mindre ligger så att vi kan se saker och ting som kommer här. Bildelementet canvas, om vi så där så vi ser lite bättre. Bildelementet canvas är någonting som innehåller olika former av komponenter. Vi kan i vår canvas skapa eller exempelvis bilder, buttons, scrollbars och så vidare. Det vi vill göra är att skapa oss en liten textmarkör här. Jag vill kunna visa upp hur många poäng man har skaffat sig. I mitten ser jag ett X och det här X:et är min ankarpunkt. Rutan vi har här borta under Rect Transform, där ser vi också den här symbolen. Genom att klicka på den här så kan jag få upp flera olika rutor och jag kan välja var jag vill ha ankarpunkten för det här. Genom att hålla nere Shift-knappen så kan jag välja en ankarpunkt som är lite precis var jag vill ha min ankarpunkt. Låt oss säga att jag vill ha ankarpunkten uppe i det hörnet, för det är där uppe jag vill att poängen ska dyka upp. Position X och Y här är avståndet mellan ankarpunkten och min text. Om jag nollar ut det där, X och Y-positionen, så ser vi att texten dyker upp precis uppe i vänsterhörnet där, connectat till min ankarpunkt. Jag kan byta färg på den här, exempelvis så kanske vi vill ha någon gulaktig färg på det hela. Så då kan jag sätta den här textfärgen där om jag vill, vilket jag faktiskt vill. Så vill vi ändra storleken på den där texten också. Jag kan ändra höjder och bredder på den här som jag önskar. Låt oss säga 200 bred och kanske 40 hög. Jag känner att den här texten sitter lite nära hörnet. Jag vill ju att den här ska innehålla poäng och hur mycket poäng man har. Rättare sagt, den ska innehålla hur stor är våran count som vi har för tillfället. Vi tar och döper om den här till count text förresten, när vi ändå är i närheten. Våran count text ska sitta där uppe i hörnet, men kanske inte helt exakt just där. Lite space skulle vara trevligt att ha. För att ge den här lite space kan jag antingen hålla och dra i värdet som vi har där i vanlig ordning. Eller så kan jag genom att hålla in i mina gizmos flytta texten också på det där sättet.
Jag vill flytta in texten en aning så att det inte känns som att den ligger smälld upp i sidan där. Låt oss säga att siffrorna vi bestämmer oss för är 9 eller 15 och minus 9. Ungefär där vill jag ha texten. Jag vill nu i vårt skript, om vi hoppar tillbaka till vår skriptmiljö. Jag vill att när man stöter på den här så ska inte längre det där dyka upp. Debuggtexten vill jag inte ha ut. Jag vill ha att den skriver ut i min counttext-variabel istället. Men hur gör jag då kopplingen mellan UI-elementet counttext och skriptet som vi har? Jag vill skapa mig en referens till det här skriptet. Jag vill skapa mig en public textkomponent, men som vi ser i listan så finns det ingen textkomponent i den här listan. Hur gör jag för att hantera såna här textelement? Jag skulle kunna tänka mig gå tillbaka till Unity, titta på textkomponenten, se informationen om textkomponenten och läsa mig fram till hur använder jag den här textkomponenten. Jag ser här att jag kan göra massvis med olika saker med den här textkomponenten. Jag kan skapa buttons och så vidare, och alla de här sakerna finns då i textkomponenten. För att använda mig av de här textkomponenterna så behöver jag importera ett nytt paket, nämligen unitengine.ui. Så jag vill i mitt skript säga using unityengine.ui. I det paketet, i den namespacet, så finns nämligen alla saker som har med UI att göra. Jag vill skapa med en textkomponent som vi kallar för count text. När vi startar spelet så vill jag att den här count text ska innehålla texten poäng kolon poäng 0, och sen så vill jag att den här texten ska ändra sig till 1 och 2 och 3 och så vidare. Istället för att jag ska manuellt behöva skriva 0, 1, 2, 3 så har vi ju en variabel som heter score som innehåller det där. Så jag tar istället och lägger på score på det där sättet. Så starttexten blir nu counttexten är poäng, kolon och så vilken score jag har. Jag vill inte längre använda den här debuggutskriften. Den tar vi bort. Jag vill använda min textkomponent. Så jag kopierar texten och klistrar in här nere. Sparar det där, återvänder till Unity och provkör det hela. Trycker på play-knappen och vi får ett error. Null reference exception. Object reference not set to an instance of an object. Jag har sett det här felmeddelandet tillräckligt många gånger för att veta om att det där betyder att vi har inte kopplat ihop det vi skrev i koden med det som finns på skärmen. Om vi markerar vår player så ser vi vårt skript här nere. Jag kan sätta speed därför att vi har kopplat ihop speed med skriptet. Jag behöver koppla ihop counttext med skriptet, så jag klickar och håller på counttext och släpper den på skriptets counttext. Vi kan rensa och testa igen. Vi ser att poängen ändrades till poäng kolon 0, det vill säga det vi skrev i startfunktionen. Och jag har inga felmeddelanden, så jag tar och styr min kula. Och hör och häpna, poängen på skärmen uppdaterar sig alldeles strålande. Så på det sättet så kan vi då lösa det hela. Hoppa tillbaka till våran script editor. Vi har skrivit texten där och exakt samma sak har vi skrivit där. Låt oss säga att jag vill ha någon annan text här. Istället för poäng så vill jag att det ska stå score. För att det där ska funka så måste jag ju skriva samma text här nere.
Att behöva ändra på någonting på flera olika ställen, det är generellt sett en ganska dålig idé i programmering. Det jag vill göra är istället att bryta ut det här till en funktion. Jag markerar och klipper ut det där. Cut. Sen skapar vi oss en funktion som vi kallar för update score. Och låter den funktionen göra det där. Därefter så anropar vi funktionen update score på det stället och på det stället som vi hade tidigare. När vi kommer till startfunktionen så kommer vi att sätta score till 0 och därefter anropar vi poängen update score. Exekveringen av programmet studsar ner till funktionen update score och som utför det där. Så fortsätter det hela att rulla. På samma sätt varje gång vi fångar upp en kula så ökar vi poängen och anropar funktionen update score som ser till att uppdatera poängen på skärmen. Vi sparar skriptet och ser om det där fungerar. Vi har uppdaterat poängen och när jag rullar runt och fångar så ser vi att poängen uppdateras på skärmen. Precis det som jag var ute efter. Men jag vill att när vi har fångat allihop så ska ju någonting hända. Då vill jag att det ska komma fram en grattis text på skärmen. Vi tar väl och löser det där. Vi markerar canvasen och trycker på Create UI och skapar oss ett nytt textelement. Det här nya textelementet döper vi om till WinText. För det är ju den texten som ska synas när vi vinner. Istället för Canvas så döper vi om det elementet till DisplayText. För det är ju text som ska displayas. Vi tar och grejar lite med våran Canvas här, våran WinText. Wintexten vill jag, ja den kan faktiskt vara i mitten, men jag vill ju inte aligna texten åt sidan, jag vill ju i det här fallet ha den centrerad, den här texten. Jag vill ändra färgen på texten. Jag vill använda samma färg som vi hade i counttext, om vi markerar counttext. Kopierar färgen som vi har där. Hoppa till våran Wintext. Klicka på färgen. Och pastar in den texten där så får vi precis samma effekt på counttext och wintext. Typsnittet vill jag ha betydligt större. Låt oss säga att vi ökar typsnittstorleken genom att dra i spaken. Ni ser vad det lider så försvinner texten här. Anledningen är att texten inte får plats i rutan. Så rutan behöver nog göra lite större. 500 gånger 90 borde ge definitivt all plats som behövs. Nu kan vi sizea upp den här texten och ge den storleken som vi vill ha. Låt oss säga 40. 40 är det vi bestämmer oss för. Den ligger lite långt ner. Jag vill flytta upp den så att den inte skymmer våran kula som vi snurrar runt med. Och placeholder-texten kan väl vara Wintext exempelvis. Så där, nu har vi gjort en Wintext också. Vi behöver då snappa upp när man har vunnit och visa upp den här texten. Hoppar tillbaka till våran kodmiljö. Funktionen update score ser till att uppdatera poängen. Vi vill kolla om man har fångat upp alla kulor. Vi säger att om eller if score är lika med 5, det vill säga 5 är maximal poäng som vi kan få. Så om score är 5, då vill vi säga att våran wintext, som den inte vet vad den är, av den enkla anledningen att vi har inte skapat den ännu. Vi scrollar upp och skapar oss en ny publik variabel som vi kallar för wintext. När score är 5, wintext.text är lika med, låt oss säga, låt oss hitta våran muspekare. Grattis, du tog alla, exempelvis. Sådär, när poängen är 5, då ska den texten dyka upp.
Vi har skapat oss en publik variabel. Vi hoppar tillbaka till Unity. På samma sätt som att vi behövde koppla ihop countText med den UI-elementet som vi hade, så behöver vi naturligtvis även koppla WinText till den komponenten som innehåller vår WinText. Så vi drar för att koppla ihop de där två och sparar vår scen och prövar. WinText syns hela tiden. Det var inte så bra. Vi startar om eller stänger av vårt spel och återvänder till kodmiljön. När spelet startar så ska ju inte WinText synas, den ska vara tom. Så det vi gör är att ihop med alla de andra initieringarna vi gör, så säger vi dessutom att WinText.text är lika med tomt. På det sättet så ser vi till att ha en WinText när spelet börjar. Jag kan ta bort mellanslaget på den där WinText också. Så att det ser likadant ut som countText, sådär. Så när spelet börjar så ska WinText försvinna och sedan ska den dyka upp med rätt innehåll när vi har fångat alla klossarna. Vi ser att poängräkningen fungerar alldeles strålande, och när vi har samlat upp alla våra klossar dyker WinTexten upp. Grattis, du tog alla! Strålande. På det sättet så kan vi då helt enkelt koppla ihop en UI-element med dess korresponderande variabel som vi har i vårt skriptspråk. Om vi vill till exempel att WinTexten inte ska vara normal utan kanske boldface, så kan vi ändra det här också och så vidare. Vi kan ändra layouten på den här WinTexten att placeras lite olika, men något sånt där blir bra. Vi sparar vår scen, klappar oss på ryggen, för nu har vi gjort någonting bra.